This video is from an event that A.Q.A Scandinavia visited, where all products were demonstrated by professional users, and we as visitors could try as much as we wanted ourselves. This is what you can do with the 500 bars high pressure washer. And here Søren shows us how we can reach very high up using just the brush and ultra clean water to clean windows, and the good technique for doing so. Man ska undvika att jobba där uppe, utan vara här nere och dansa med stången. Tänk på det. Det sparar sjukskrivningar och ett bra liv efter 65 också. Med mig allt kem färdigblandat som jag behöver. Många gånger så har jag en sån här typ av vinda. Man ställer den och så går den åt det hållet och sen vevar man tillbaka, så är det jobbigt. Ha aldrig massa lösa slangar, det tar en jädra tid. Så cirkulera förbi här så ser ni lite grann hur den jobbar. Here we got a really nice demonstration of how to clean up from graffiti using a German-made machine. Utan att skada lådan. Och du kände att det blev sådär? Det är bra. Ja. Det var inte perfekt. This is the CEO of Arome Decor who showed us around. We had a very nice trip inside the building. And here we got some really good suggestions on how to use a polishing machine inside, cleaning ceramics, doors and areas where you really want a shiny, nice surface. Man kan polera hemmet, marmorbänkar, spisällar. Det kan vara väldigt mycket där som behöver poleras. Som tips är lite grann som folk har missat helt och hållet, det är de nya typerna av dörrarna som finns i varje fastighet. Man måste nästan vaxa dem 2 gånger om året, annars så blir de så jädra matta så de får lacka om dem. Så nästa gång ni är hos kunder så erbjuder den tjänsten att vi kan vaxa. Alltså man prenumererar på en gång om året i samband med någonting där. Ett litet tips. Och då kan den här vara till god hjälp. I stort sett är ytan klar. Vill man få riktigt bra finish, jag tänker på hällar, keramikhällar i kök eller någonting, så kan man fuska lite grann. And as you can see, microfiber products are always useful. Jag tittar på det. Inte allt för hög hastighet, så får ni hjälp av. Man får upp en jävla bild med. And finally, we were shown how a car shall be washed these days using the correct chemicals and correct methods. And I think we were all impressed. Vi såg innan här att jag la avfettning runt här. Ett tips är ju då så får ni rent mellan dörrarna också. Du kan stå snett, du får aldrig returvatten på det. This exhibition that went on from 10 o'clock in the morning until 2 o'clock in the afternoon was really appreciated by everyone. And we do look forward to be back in August 2024.